en sån. Vad kör du för klass? Otrimmat tvåhjulsdrivet. Otrimmat tvåhjulsdrivet? Jajamän. För mig låter det som att alla racerbilar, eller rallybilar, är ju trimmade. Ja, otrimmat kanske det inte är redigt där. Det är ju lite modifierat. Men man får inte göra så mycket med de här bilarna. Man får inte fusktrimma heller, va? Nej. Och det har inte du gjort, va? Nej, det tror jag inte. Du tror inte det? Nej. Det låter osäkert där alltså. Nej, det ska inte vara något problem. Så det är det är ju en lite Ford Fiesta vi kör. Ja, precis. Ja, du är smidig. Jag får göra så kan. Ja, det är vår dock. Det finns inga andra företag nu. Det är liksom inte helt ensam. Har vi någon förare här? Ja. Trevligt. Mycket namn och trevligt. Nummer, Christian Johansson. Christian Johansson, ja. Startnummer 24. Startnummer 24, och vilken klass? Trimmat 2VD. Trimmat det här, jag träffar killen som kör otrimmat alltså. Men jag tror att ja. Det är ju fusk i rally. Där ska ju allting vara trimmat, ja. Ja, det måste det vara. Eller hur? Ja. Vad har du trimmat då, eller har du bara fusktrimmat? Nej, det har jag gjort så mycket det går, lite till tror jag. Det är det? Ja, och lite till då. Också? Ja, det där måste... var lite känsligt. Ja, det känns. Pratar vi inte mer om det. Exakt då. Nej då, det håller sig nog inom gränserna tror jag. Ja, tror igen ja, alltså. Ja. Nu börjar det ligga risigt till här alltså. Ja. Det här går ut worldwide liksom, så att nu har du ju helvete och snackar ur här efteråt liksom. Det här. Ja. Ja, det är full satsning på första sträckan. Ja, vi laddar fullt med en gång. Får vi se vad det räcker till. Har du varit med om att du har kört av på första någon gång? Det har väl hänt. Det har hänt? Ja, det mesta har jag nog varit med om tror jag. Ja, nej, inte idag. Inte idag? Nej, inte idag. Jag gjorde en liten kajakning. Så långt är det bekvämt. Hur är det här? Jag tycker ni verkar sämst ordning här idag. Eftersom ni håller på att laga någon trasig bakaxel. Nej, jag tar fram mig i en reserv. Jag har alltid med en reserv. Ja, det där är sorry bara nu. Varför jag kommer med kameran. Vi slog ju en bakaxel i Norge när vi var där förra helgen. Så vi bytte så att lite nya axlar och nya tappar. Det, så det är klart nu i alla fall? Allting är färdigt. Ja. Det är det. Ja, du kan gå och tvätta händerna nu. Ja, du ser ju hur rena fin. Ja killar, kör man historiska bilar i Rally SM fortfarande? Nej, det kör bara riktiga bilar. Det är det, det blir riktigt. Men det känns som att ni... Midnadsrallyt gick ju för ett par månader sedan. Ja, men vi är inte helt gamla för att delta där. Det är vi får delta i SM istället. Alltså, det var bilen som var gammal i Midnadsrallyt. Jag vet inte.